Blom. Ni är tre Blom i den här orkestern. Detta är Leif, ja, alltså. Det. Sen har du brorsor med dig. Jajamän. Mm. Och två stöttepelare. Ja. Hur länge har ni lirat? Vi har spelat i 35 år. Ja. Mm. De övriga orkestern, är det... De har kommit till lite senare, ja. Men... En trumslagare från Blekinge? Ja, han har varit med, han är väl på det femte året nu. Och sen har vi en basist från Malmö som kommer på det andra. Jaha, och ni förstår varandra allihop. Ni är från Växjö, ni? Ja. Och så har vi vokalisten Mona. Ni har det, Mona Gustafsson, ja. Men du, om melodierna nu för tiden och för, ni som har så lång erfarenhet, är det samma? Ja, det är många, ja, det kan jag se. Det är samma, eller många låtar spelar vi idag som vi gjorde när vi började sen slutet på 50-talet, så att de kommer och går, kan man säga. Om jag säger handklaver till dig, vad säger du då? Ja, det är dragspel. Jag kan säga träckspel också. Tack för intervjun, gå till ditt spel. Ja, Mona Gustafsson, du har haft framgångar med melodier och texter. Senast Hänt i veckan vinst. Ja, förra året så vann vi Hänt i veckans meloditävling med en låt som jag hade skrivit. Och det var naturligtvis en väldigt, väldigt stor glädje. Mm. Livets största upplevelse. Ni är några flickor som skriver? Ja, det är några stycken. Är det någon mer som har skrivit Blue Hawaii till exempel? Ja, Rosmarie Stråle. Ja, vi sänder henne också en tanke. Det och så får vi höra... Dig ska jag älska all min tid. Det känns som tiden stannar när du står här vid min dörr. Din kärlek är...